Tydliga uppgångar i Asien samtidigt som Stockholmsbörsen går en svag minusöppning till mötes. Guldet och nya rekord, och så har vi fått besked om miljardnedskrivning i ett pressat kredithanteringsbolag. Varmt välkomna till Börsfrukost. Jag heter Noel Hermansson. Bredvid mig sitter EFNs analytiker Peter Hedlund. God morgon Peter. God morgon Noel. Det återstår 4 handelsdagar kvar på det här året. Vad ska vi egentligen vänta oss av marknaden här på upploppet nu? Ja, men det borde väl vara ganska lugnt. De flesta har gått på julledighet här. Men det finns ju såklart vissa affärer man vill få färdigt innan man stänger böckerna. Så vi ser lite mindre fastighetsaffärer idag bland annat. Det är någonting vi ska prata vidare om. Men vi kan väl ta avstamp i förra veckan. Wall Street avslutade förra veckan ganska starkt. Både S&P 500 och Nasdaq var upp ungefär 1%. Och Nvidia noterade jag särskilt som var upp 4%. Bernstein pekade ut aktien som rekordbillig. Är det här någonting du håller med om? Rekordbillig skulle jag inte säga. Det ser väl ganska dyrt ut, men det är klart det är ett fantastiskt bolag. Men Nvidia står väl egentligen i spetsen för den här AI-bubblan som många pratar om. Så att, det är klart att det är alltid någon som kommer sticka och tycka det är billigt, men jag skulle nog snarare vara lite återhållsam. Någonting som också kanske inte är så där jättebilligt är guldet som nu har nått nya rekordnivåer. Handlas nu över $4,400 per uns. Vi noterade också att även silvret och kopparn stiger. Vad ligger bakom det här? Precis, all time high på allt nästan. Börsen är faktiskt nära där också. Svenska OMXS30 på all time high, S&P, Nasdaq väldigt nära all time high. Även breda Stockholmsbörsen också nära all time high. Så lite ovanligt att det är all time high på så många olika fronter samtidigt. Annars kan man ju tycka att guldet skulle vara lite mer trygg hamn som man vänder sig till när det är oroligt på börsen. Men här är det helt enkelt uppåt överallt, så det är lite anmärkningsvärt. Jag läste någonstans om att den senaste tidens uppgång sker lite i ljuset av att förväntningarna på räntesänkningar under 2026, att man förväntar sig fler räntesänkningar där. Har du någon reflektion kring hur känsligt guldpriset är för räntesänkningar generellt? Ja, men de prissätts ju i dollarmetallerna till att börja med, så att en svag dollar gör ju så att säga att du kan få lite högre pris på dollarn. Så sen blir alternativet lägre också om det blir en lägre ränta på de sparkonton i dollar till exempel. Och sen har vi centralbanker i liksom Kina och Ryssland som köper mycket guld. Då har även småsparare som köper ETF och strukturerade produkter. Så det finns en cocktail av orsaker här. En cocktail av orsaker helt enkelt. Vi ska nämna lite andra nyheter. Vi kan väl till exempel berätta att företrädare för Trump-administrationen haft samtal med ukrainska och europeiska motparter i Florida som en del av ansträngningarna med att få slut på kriget. USAs särskilda sändebud Steve Witkoff uppgav att samtalen varit konstruktiva och produktiva. Vi ser däremot inga jätterörelser på marknaden av det här, och sannolikheten för en vapenvila mellan länderna under 2026 har minskat och står nu i ungefär 49%. Peter, dina tankar kring situationen här och hur avgörande generellt den här krigsfrågan blir under 2026? Ja, men så här i juletid så hade en fred varit en fantastisk julklapp om det sker på rimliga villkor för Ukraina, vilket inte verkar vara fallet nu. Det är väl därför man inte kommer i mål heller. Men skulle det ske skulle vi kunna se en väldig boost i Europa när man ska bygga upp hela Ukraina igen, och kanske lite mindre cyberattacker från Ryssland och minskade spänningar. Det var väldigt välkommet, men jag tror inte man ska ha för stora förhoppningar. Nej, det är sannolikt en fortsatt viktig fråga i alla fall. Lite närmare Stockholmsbörsen kan vi nämna att kredithanteringsbolaget Intrum kommer redovisa en icke-kassaflödespåverkande nedskrivning på 3,4 miljarder kronor i fjärde kvartalet, och majoriteten av nedskrivningen är hänförlig till goodwill. Peter, vad säger du om den här nyheten? Intrum gick ju starkt i våras men har nu fallit tillbaka lite grann på börsen sen i somras. Ja, lite oväntat att den här nedskrivningen kommer så sent tycker jag också. Det brukar komma lite tidigare på året när man gör den här årliga översynen. Men man kanske hittar någonting här ytterligare då. Så att nej, det är som du säger, Intrum har varit många turer här. Så är det först var det ett ganska stabilt bolag för egentligen, och sen klient, och sen då kom man ur den här, man hade ju egentligen Chapter 11 i USA som ändå löste här och gjorde en omförhandling med obligationshavare och fick ju upp kursen rejält. Men sen har det varit tufft sista tiden här. Det är klart att man kanske tog in för lite pengar när man skulle så att säga, sanera och rensa böckerna, så att man är inte riktigt ut ur skogen än. Vi ska alldeles strax titta till börsöppningen. Vi kan först bara nämna veckans agenda. Det är ganska
tunt på agendan den här veckan i och med att vi går på julledighet alldeles strax. Vi kan väl dock nämna att vi får in producentprisindex i Sverige under morgondagen. Sen kommer Stockholmsbörsen att hålla stängt onsdag, torsdag och fredag. Wall Street däremot kommer att ha halvdag på onsdag, stängt på torsdag, men öppet som vanligt på fredag. Med det tycker jag att vi tar och kikar till Stockholmsbörsens öppning. Vi noterar att det är en öppning mer eller mindre precis i sidled. Och vi kan väl konstatera att det är inga jätterörelser generellt sett där ute. Vi ser att Intrum, som vi precis pratade om, stiger svagt upp 0,3% just nu. Jag noterar att gruvaktiebolaget Viscaria lyfter, nu ska vi se, runt 10%, tvåsiffrigt, får väl vara en av dagens vinnare, har varit en köpråd där från Handelsbanken. Har du några tankar kring det här rallyt vi ser i aktien just nu? Nej, men det kan väl ha ihop med då att vi har höga priser på råvaror helt enkelt. Nu vet jag inte exakt vad de utvinner. Jag tror inte det är så mycket guld och silver egentligen, eller koppar, men mycket så att säga, råvaror är ju på höga priser och det är en väldigt låg likviditet i den aktien, så att det är klart att en REK får genomslag en dag som denna när också är låg likviditet på börsen. En aktie vi ser lite rörelse i idag är Hansa Biopharma, som ju var ner rätt kraftigt förra veckan. Idag lyfter man däremot runt 5%. Det är nämligen så att läkemedlet Imlifidase får snabbspår hos FDA. Det är väl en av de större rörelserna vi ser av de aktier vi bevakar precis vid börsöppningen. Tittar vi till de större bolagen på OMXS30 så ser vi att det är Boliden som ligger i topp. Kanske också lite på samma tema där kring råvarorna. Ja, det får man ju förmoda. Jag kan flika också se här att Core får en ny vd. Patrik Sjölund tar över där. Ser vi någon reaktion i aktien hittills? För att återkomma till det helt enkelt. Men vi ska gå vidare nämligen och prata om ett annat fenomen som blivit vanligare nu under på senaste tiden, nämligen aktieåterköpsprogram som vi ska stanna upp lite vid. Peter, skulle du kunna berätta lite varför det här blivit så trendigt så att säga och vad fördelarna med det? Ja, men det är populärt i USA framför allt och det kan ju ha flera orsaker, men dels är att ger du utdelning på en aktie så blir det skatteeffekter, men alltså återköp har ju inte den skatteeffekten. Sen kan det också finnas anledning att man vill upp aktiekursen och man är instrumentskopplat på det, men det ofta är det så att man kan justera för utdelning, så det är en mindre del i det hela egentligen. Men just det finns ju väldigt stora värden med återköp med aktier. Som man ser, fastighetsbolagen har verkligen omfamnat det här nu på senare tid. Ja, och exakt. För som jag förstår det så är det 9 fastighetsbolag som just nu har aktiva program. Vad beror det på att just de har fått upp ögonen för det här? Ja, exakt. Det är ungefär 60 bolag på Stockholmsbörsen nu som har återköpsprogram och som sa 9 fastighetsbolag, vilket är ganska mycket, däribland Balder, Fabege. Och det är klart att har du rabatter på 30-40% i dina bokförda värden, då är det helt enkelt bättre att återköpa egna aktier än att köpa fastigheter nära de värdena. Och bäst av allt är när man kan sälja. Som vi ser idag, Corem stiger ju faktiskt några procent att man säljer några fastigheter och alldeles med en enorm rabatt, så skulle man börja omsätta de pengarna till att köpa tillbaka aktier eller någonting annat, så är det väldigt positivt. Men skulle du säga att det är just om man har stora substansrabatter som det är då man ska köpa tillbaka aktier, eller finns det några andra sammanhang där det också kan löna sig så att säga? Precis, man kan tycka att det kan vara frustrerande som företagsledning och styrelse att se aktier handlas till en rejäl rabatt, i synnerhet om det är fastighetsbolag eller investmentbolag kanske värst av allt. Men då får man faktiskt en möjlighet att nyttja det till ett extra investeringsalternativ. För när du har överskottslikviditet eller kapital att placera så är det klart att du vill ha så många möjligheter som möjligt. Och finns det en aktiv möjlighet att köpa tillbaka egna aktier så är det ett enkel åtgärd som skapar aktieägarvärde. Så det bör man definitivt ta fasta på. Och det som många då är nyfikna på, finns det några bolag du ser just nu som borde återköpa aktier? Ja, men jag tycker många fastighetsbolag gör rätt här. För tror man på värden i sina böcker och har rabatter mellan 30 och 60%. Det är klart att då blir det väldigt värdeskapande även om man säljer fastigheter med förlust. Till exempel som Neobo gjorde och sålde om det var 7-8% under bokfört värde häromdagen. Så att det tycker jag nog. Sen kan jag tycka det är mer tveksamt, för du ser också till exempel Yubico och Truecaller med pressade aktier. Och det är klart att där är ändå ett positivt en signalvärde också från ledning och styrelse att man köper tillbaka aktier. När man vill att man gör rätt anledningar, så det inte är lite mer stressat och panik för att få upp aktiekursen, utan man verkligen helt enkelt tycker att aktien är undervärderad.
Och det var jag inte helt säker på att så är fallet alla gånger. Ett bolag jag spontant tänker på, där man ändå har hört en hel del röster om att man borde återköpa på aktier, är ju Kinnevik. Vad är din reflektion kring att man inte har gjort någonting där? Ja, nej, men jag håller med. Där tror jag faktiskt det är så styrelsen och Kristina Stenbeck som har kommit in där. Jag tror inte de riktigt tror på de bokförda värdena som finns, utan man tycker helt enkelt att portföljen är värd lite mindre och därför inte gör återköpen. För hade man trott på de värdena och har den stora kassan man har, då skulle man gjort återköp. Det är jag nog tämligen säker på. Avslutningsvis då, man brukar väl ofta väga återköp kontra utdelning så att säga. Vad skulle du säga, i vilka lägen ska man välja vilket av alternativen? Hur ska man göra den här avvägningen? Ja, men generellt så att när det finns ett överskottskapital i bolaget, då ska man egentligen dela ut det. Men inte göra så att du har för höga utdelningar och hamnar i trubbel istället för att du inte kan så att säga, stå för dem. Vi såg i Mekonomen fick ju be om undantag för sin obligation här för att man hade beslutat om en utdelning som det är svårt att ta tillbaka. Så det kan ju vara bättre att ha en lite mindre utdelning och sen ha återköp som är flexibelt sätt att återföra kapital till ägarna. För det kan man ju pausa när som helst och återuppta om aktien skulle pressas på orimliga grunder till exempel. Så jag tycker man bör ju kombinera båda alternativen. Helt klart spännande att följa den här trenden i vilket fall. Innan vi avslutar kan jag nämna att Core rör sig svagt neråt på den nyheten som vi nämnde tidigare i programmet. Stockholmsbörsen har däremot stigit lite grann sedan öppning, upp knappt 0,2% just nu. Med det så säger vi tack för den här dagens börsfrukost. Vi är tillbaka igen 11.45 med börslunch och idag så gästar Niklas Andersson från Montrose och Marcela Klang från Handelsbanken. Se oss igen då. Tack så mycket så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.